Hej Morgan! Hej Fredrik. Ja, då är vi online här nu och vi sitter nu och kör våran veckoblogg här i kursen. Jag ska skriva lite, ett DT308 och ett DT902. Precis. Ja, och varför är det vi två som sitter här då? Ja, nej, det är en bra fråga. Jag är ju examinator och kursansvarig, även om de i Växjö inte ser mig så mycket på kursen. Och högskoleingenjörerna där har ju inte ens träffat mig. Men jag heter alltså Morgan Eriksson och är... Nej, förlåt mig. Du är kursansvarig för Ja, högskoleingenjörerna i Växjö. precis. Ja, Så precis. här är det. Att, Ja. du, Morgan, är ju kursansvarig. Så jag skriver här Morgan för 1DT902, va? Ja, precis. Och sen skriver jag dit mitt eget namn här, va? För 1DT308. Solklart, Precis. eller hur? När vi själva Ja. nästan tar fel på det Ja, här. precis. Jag tror det är viktigt att säga här att det kommer inte att spela någon roll. Vi två har kursen tillsammans, vi pratar om saker och ting, men ska man lyssna på någon så är det dig man ska lyssna på, Fredrik, eftersom Ja. du vet det hela bättre. Och det gäller även 902, alltså civilingenjörerna i Ja. Växjö. Ja. Nej, men det är härligt. Du lämnar ifrån dig saker med ett lätt sinne där, ser jag det. Men det här det är jättebra. Vi har ju sagt nu, Morgan, att vi ska försöka hålla då liksom en levande kommunikation i kursen då med hjälp av en videoblogg. Och i optimala förhållanden så hade vi förstås använt vår studio. Men nu är det ju inte optimala förhållanden. Nej, precis. Precis. Det är svårt att motivera att komma till studion och sitta där och vara närgångna ett tag. Ja, precis. Så Ja. ja, jag tänker vi pratar lite om vad som har hänt i veckan. Jag vet, du har ju varit aktiv i Slack du också. Kanske inte aktiv, men du har följt Slack i alla fall. Ja, precis. Jag har till och med Ja. rättat guiden på ett ställe. Ja, men det är alldeles utmärkt där. Och vi kör ju nu, guiden är ju helt på GitLab, så kan vi skriva dit det här att just GitLab blir ju verktyget vi kommer använda för mycket av den här statiska informationen. Så vi blir inte förvånade över att vi kommer nog, ja, det är enklare för oss att göra ett commit på GitLab än att gå in på den där Moodle-sidan och hålla på och trassla runt med alla Moodle-knappar och sånt då. Så att det kommer att vara place to go är GitLab liksom. Ja, och sen om man tittar på hur informationen presenteras på GitLab, alltså formateringen, du får syntax-highlighting på kod och det är mycket lättare att hantera det. Så jag tycker att för den här typen av kurser är det ett mycket bättre verktyg. Så där kommer vi ju försöka hålla den aktuell och det har ju rättats en hel del faktiskt, för det var några små grejer med någon liten labb som det var någon länk som låg fel och jag tror att det har gjorts några små förtydliganden och så vidare och så då. Så att det har rättats lite efterhand där. Så vad ni än gör, skriv inte ut labbarna på papper och tro att de liksom nu har jag dem utskrivna och så då, utan gör vi några större förändringar, små rättningar, det säger vi inte någonting om, utan de kommer liksom bara försvinna i det dolda. Men är det någon ändring av betydelse, då går vi förstås ut med informationen. Så att det ska ni veta. Ja, och vanliga problem här nu i början. Vi pratade lite om det nu i onsdags när jag och Francis hade vårt lab session där. Men ja, det har ju varit lite USB-sladdar jag läste om där. Och nu senast så har jag sett det här att det var lite smågrejer med, ja vad var det, PyCom Firmware Updater där. Och nu är det lite så här, det är Mac-specifika saker, vissa saker. Allting har sitt. Men nu ser det så här att ni är både högskoleingenjörer och civilingenjörer inom datorteknik och mjukvaruteknik. Ja, lite får ni. Det är bra om ni kämpar lite grann med de här sakerna för att ni ska kunna lösa problem. Så ser jag det. Men självklart ska vi ju försöka hjälpa er så mycket som möjligt samtidigt som det är jag. Jag vet inte hur du ser på det, Morgan. Ja, nej, jag håller med dig helt och hållet. Och glöm inte, Slacken är ju, vad säger man, gemensam problemlösning. Så Ja. vet man lösningen på någonting, om man ser någon fråga i Slacken, ska man ju naturligtvis svara där. Ja. Dels tycker vi det är trevligt för då visar man ju lite att man är duktig och det ser vi. Men
det är också så att då kan man hjälpa varandra. Men precis som du säger, Fredrik, vi förväntar oss att ni ska kunna lösa problem, för det är det ni kommer att göra hela er yrkesverksamma liv sen. Så det är lika bra att börja nu. Precis, men med det sagt då, inga frågor är dumma, utan ställ frågorna, men ställ dem öppet, ställ dem i Slack, ställ dem öppet i Slack. För att det är en fråga, så garanterat så är det några andra som har precis samma fråga, det är alltid så. Och det är ingen floskel, utan det brukar vara så på riktigt. Sådär. Så ja. Ja, det är väl egentligen det. Ja, jag tänkte också säga att om ni hittar fel i guiderna på GitLab eller oklarheter där, så är det också bara säg det i Slacken, eller gör en vad säger man, en @notifikation på någon av oss, så fixar vi de felen. Det är inga konstigheter. Den som är avancerad kan ju då försöka göra merge requests och liknande, men vi har inte kommit dit där riktigt ännu, så vi förväntar oss inte det här. Nej. Det är helt rätt. Det är bara så här, säg till om ni hittar fel. Och det också kan ju vara värt att nämna är att vi har inte kört de här labbarna med en studentgrupp innan. Utan det är ju, vi provkör ju faktiskt de här labbarna första gången mer. Och än så länge så vill jag säga att jag tycker att det ser bra ut. Jag har ju bra koll på studenterna här i Kalmar. Och alla gånger jag har gått förbi här nu, då har jag sett ett stort leende på läpparna. Och det lyser lampor och sladdar och det... Det är så fantastiskt kul att se, måste jag säga. Så jag har inte sett att det har varit några konstigheter än så länge. Det har jag inte. Har du varit i labbsalen någonting, Morgan, i veckan? Nej. Vi är ju lite sämre. Vi kommer ju till dig nästa punkt här i Växjö. Här så är det ju, vi bör ju hålla oss hemma om vi inte måste gå ut. Så därför har jag hållit mig hemma hela den här veckan. Och det är helt rätt. Ja. Sådär. Men utrustning här, kan nämna det. Det finns LowPy 4 och expansion board och också antenner, LoRa-antenner. Det finns för alla studenter. Alltså vi har köpt in det på universitetet för alla studenter. Det kan vara bra att veta. Och däremot så vad det gäller sensorer. Där hade vi redan från början inte tänkt kanske köpa in alla sensorer till alla av alla typer. Utan där har vi medvetet tagit ett litet lägre. Vi tänkte nog lite fysiskt labb faktiskt i början. Att det var det. Men nu blir det ju inte riktigt så. Nej, men det såg ju i september såg det mycket bättre ut än vad det gör nu. Så det kändes som att vi skulle kunna köra detta på campus. Så det skulle inte vara några problem. Ja, och vi hade ju redan från början tänkt då, i och med att ni kommer direkt in på projektet. Kursen handlar om projektet. Och sensorer är förhållandevis billigt. Det är bra om ni liksom ser detta som en del av era studier. Det är ingen kurslitteratur i den här kursen som nu är vi köpa, så ni sparar där bara redan en tusenlapp. Så jag ska bara vara tydlig med det, att handla själv. Det ligger lite länkar ute till exempel sådana sensorpaket, 26 sensorer på både Kjell finns, och Electrokit har vi handlat en del för, och det finns en hel del andra. Allting som det står uppmärkt Arduino på, så funkar det. Så står jag rätt där nu? Det ser ut att vara en för mycket, va? Arduino, så precis, ja. Italienare där. Ja. Men jag skulle säga att allting med Arduino funkar. Note, det är egentligen 5 volt, 3,3 volt som är skillnaden då. Alltså det är ju Arduino-pryttlar, de är ju 5 volt. För att Arduino är 5 volt. Åtminstone Arduino Uno och så då. De har väl någon liten mindre variant som har lägre spänning också. Det är egentligen det enda jag kan nämna. Är att, alltså allting om ni söker på sensorer. Jag vill ha en lufttryckssensor. Jag vill ha vattennivåsensor eller vad det än är. Så brukar ett bra sökord vara Arduino sensor och whatever eller så då. Men det kommer funka med en pykominhet också. Och även det som står 5 volt, erfarenhetsmässigt är att det nästan alltid funkar med 3,3 också i spänning, drivspänning. Det brukar inte vara så kinkigt. Och skulle det vara kinkigt,
då får man väl göra en spänningsdelning. Då får man helt enkelt driva den med 5 volt och se till att man inte puttar in mer än 5 volt på sin inputfot. Men då har man en resistor till hjälp. Så att allting går att lösa, och ni läser ju detta i elektronik eller elkursen nu samtidigt, de flesta av er i alla fall. Mm. Men det är egentligen det, är väl det budskapet som åtminstone jag tänkte att det vore viktigt att lämna där. Var inte rädda för att handla själv. Nej, alltså detta är ju ganska kul grejer, så det är ju inte någonting ni köper och sen kastar efter kursen om man är intresserad, utan tycker man detta verkar kul så kan man ju hålla på och bygga vidare, även om det då är som du säger att man kanske går över till Arduino för det, man tycker det verkar trevligare, ja. När man är färdig här, även om ni kan ju Python så då känns ju Pycom givet. Ja, och det är ju en av anledningarna till att vi valde just den utrustningen i kursen då. Precis. Då ska vi se, ska vi titta på nästa punkt här då? Har vi covid här? Var det någonting vi ska nämna om det? Ja, precis. Nej, vi har ju gått runt det hela, men igår så meddelade man ju att nu även Kronoberg går in i den här, vad säger man, särskilda rekommendationer som vi har haft runt om oss. Både Skåne, Halland och Jönköping tror jag har haft dem, så det, vissa av er har säkert berörts av det redan nu. Men det går ju ut på att man egentligen inte ska umgås med folk utanför hushållet och man ska akta sig för att göra massa saker. Om man då ska vara lite krass så här. Men vad det går ut på egentligen är, det är svårt att säga, för studier räknas inte som ett sånt här, en aktivitet man ska undvika. Det står ju till exempel att man ska inte gå på bio, men det står inte att man inte ska gå till universitetet på föreläsningar. Men vi tycker väl att man ska inte gå till universitetet i onödan, är vår policy. Och sen är det upp till er att bestämma vad som är i onödan. Så vill man gå dit, vill man sitta i labbsalen, får man såklart göra det. Det kommer inte att vara låst så att ni inte kommer in med era kort och liknande. Men tänk er för en gång extra. För även om ni kanske inte är oroliga, eller ni kanske till och med har antikroppar vissa av er, så kan det ju vara så att det rör sig andra personer på campus och det blir onödigt tryck på restauranger eller pressbyrån eller sånt där. Så kan man jobba hemifrån så tycker jag att man ska göra det. Jag vet att matematiken för civilingenjörer till exempel går ju helt online också, som jag förstår det, från och med nästa vecka. Ta inte mitt ord för det, utan kolla med Karl-Olof och Jonas och kompani där. Men jag vet att de har en lärare som är i riskgruppen, så därför kan de inte vara på campus. Men det vi kan säga med detta är väl att vi i denna kursen nu kommer gå, så alltså egentligen kan vi säga att vi går online all in i den här kursen. Så ja. Det är ju, alltså, ja, det är precis som du säger, Morgan, där att vårt labb här i Kalmar, det kommer inte låsas. Men jag förväntar mig faktiskt att ni studenter som är i den här kursen, att ni bör sitta hemma. Ni bör inte gå hit i onödan. Jag ser det så här att det handlar ju om ett solidariskt ansvar, och vi får ju lyssna på vad Folkhälsomyndigheten säger. Och det är ju den svenska modellen i det här, är ju att vi själva, individen, tar ett ansvar, och att vi inte har en stat som svetsar igen dörrarna här på campus. Jag har varit med om den situationen. Jag har inte bokstavligen svetsat igen några dörrar, men när jag var i Kanada så då låste de ju ute folk. Alltså. Jag hade inte en möjlighet att gå till jobbet. Man fick begära tillstånd från chefen, ett skriftligt tillstånd för att gå in och hämta sina grejer. Helt. Så det här är ju liksom, ja. Jag tycker så. Vi bör i alla fall göra vad vi kan. Och den här kursen är det inga problem. Föreläsningar och de bitarna, de kör vi online. Det hade vi redan tänkt från början, så detta är ingen ändring. Den enda ändringen blir att vi kommer nu backa på labbandet. Jag ser att vi inte kommer köra några fysiska labbtillfällen alls. Vad det lider. Fram till den 26 november ligger ju råden just nu då, så det är några veckor till. Ja, precis. Så det känns fånigt att säga det, för det står ju runt om i tidningar och liknande också, och även utomlands. Det handlar ju mycket om att nu försöka stoppa upp detta lite så att man kan ta ett jullov till exempel. Och därför får vi se vad som händer. Men jag har svårt att se att det skulle gå tillbaka till som vanligt efter den 26 november. Ja. Men
Jag tror så här, vi får nog räkna med att den här kursen går online. Alltså det är liksom, det är nog så. Och det vet vi redan om det nu. Vi vet ju det nu. Mm. Vi var redan i stort sett förberedda på detta. Så ja, inte ska detta vara några konstigheter. Och det kan jag ju nämna är att vi har kört en liknande kurs i en annan tappning. Ja, lite annat kursinnehåll och sånt då. Men framförallt, vi har jobbat med hårdvara. Med samma typ av hårdvara som ni jobbar med nu. På distans under sommaren, alltså som har varit en distanskurs som har gått helt på distans, och det gick alldeles utmärkt och fantastiska projekt och så att inga konstigheter. Nej, och det är ju liksom, man har ju sin pryl, man har en dator hemma och sen jobbar man med den och vi kommer ju till projektet sen, men det är också något man kan lösa online. Ja. Vissa saker blir förstås krångligare och jag inser att det inte är så kul för alla och det är inte så kul för en själv heller. Det är bra, det är kul att vara på jobbet. Ja, nej, det är ju så, men samtidigt så det är som du säger, solidariskt ansvar här. Vi, hur gärna man vill att det ska vara över, så var det inte det den här gången, och då får vi ju ta ett nytt tag med att försöka stoppa ner det, eller stoppa upp spridningen. Mm. Så ja, inga fysiska laborationer. Det betyder precis vad vi sa där nu då. Så hur vi löser detta nu då? Ja, vi kommer köra distanshandledning helt enkelt. Så att vi kommer vara de här slottarna som vi har nu. Egentligen måste vi nog sätta oss och titta på den morgon där om vi behöver flytta någonting i tid liksom, eller om vi ska på något sätt göra att vi sträcker ut eller att vi ska göra någon bokning eller så, men vi återkommer lite om det, för jag kan säga helt ärligt att jag har ingen riktigt superklar idé exakt hur det ska gå till nu, utan vi tar det, se till att vara online i Slack, det är liksom det absolut viktigaste. Men slottarna ligger där just nu, men ni kan redan nu tänka att ni inte behöver gå dit fysiskt. Ja, precis. Nej, men det som du säger, Fredrik, att även om vi har varit förberedda på att det troligtvis skulle bli distans, så hade inte jag räknat med den här särskilda rekommendationen igår, utan den kom lite från ingenstans. Mm. Så det kommer att ta ett tag innan vi har listat ut exakt hur det ska funka. Ja. Så tar vi lite snabbt då, nästa vecka kommer vi introduction till IoT med Francis på måndag. Det kommer bli en, såklart en distansföreläsning, och sen kommer vi prata lite IoT och uppkoppling. Nämna också deadline lab 4, och vi tar den här på distans nu, så att förbered er på att det kommer bli en distansredovisning, och med detta då så är det viktigt att kamera plus mic fungerar på er dator och att ni kontrollerar detta innan, så ni får väl ringa en kompis och testa tekniken helt enkelt. Vi återkommer exakt hur vi löser detta, men jag skulle tro att vi kommer nog göra detta via Slack, alltså videofunktionen i Slack, och att vi gör en bokning på något sätt motsvarande vad distansen gjorde i Python-kursen, något liknande. Men den är individuell. Lab 4 distans är individuell examination på, så vi ska bara kolla av att ni har gjort det då. Men den kommer nu på torsdag, så det är torsdag i deadline på den. Hur blir det, jag tänker på kamera och mic, om man har kamera fast i skärmen, behöver man visa någonting? Alltså är det bättre att göra det via mobiltelefonen eller lista ut något sånt där? Ja, det kan nog vara en bra idé. Det dumma med mobiltelefonen är ju att Slack-klienten inte kan dela video i mobilklienten där. Det är lite dumt, men vi kan köra detta via Zoom också, så att det kanske blir enklare att göra en Zoom-möte som man hoppar in och ut i. Alternativt, Jag bara nämner det, det kan ju vara så att vi kanske ska vi titta på Discord. Även från att vi anordnar någonting i Discord. Jag ska faktiskt fundera lite på det här återkommande, men så just exakt nu så vet jag inte den bästa lösningen, men det är ju ett svar nog att säga det, att vi gör det så det blir så bra som det bara någonsin kan gå. Det är väl egentligen det enda. Det viktiga för precis. Oss. Ja. Precis. Och det känns som att alla har ju ändå minst Slack och Zoom, troligtvis Discord också installerat. Så för de flesta blir det ju inga konstigheter, utan det är bara det vi väljer för stunden. Ja, men se till att ni har koll på de här bitarna. Men det var faktiskt bra att du sa det där, Morgan, just det, att man har fast kamera och inte. Och det kan vara att man behöver visa någonting med händerna och så då. Och då, just av den anledningen, kanske Slack inte är optimalt då.
Det går ju att hålla upp den. Det beror ju på hur mycket sådana här man har på breadboard och kablar och liknande. Exakt. Man håller upp den och sen så går allting isär. Och sen, oj då. Ja, det blir underkänt. Ja, nej. Ja, just det. Men det återkommer vi till. Det kommer komma tydlig och snabb information i Slack här. Så det är egentligen, det är väldigt enkelt för er så sätt att ni behöver bara hålla er väldigt aktiva i Slack så kommer allting lösa sig. Mm. Det är ju perfekt. Ja, projekten. Ja, vi vill gärna att ni börjar fundera på dem redan nu. Så börja gnaga lite på vad ni skulle vilja tänka er att göra. Och det kan vara vad som helst som har med IoT att göra förstås. Då. Ni ska ju koppla upp någonting, ni ska mäta någonting, ni ska skapa någon logik som gör någonting. Men det kan vara väldigt många olika saker. Och jag kan bara nämna det, det finns vi hade det jag kommer trycka på, framförallt kanske för Kalmar-studenterna, men i och med dessa tider så är det ingen, så spelar ju inte det någon roll. Det skulle kunna vara i Växjö och Kalmar, dessutom kommer Växjö in med lite projekt också. Men vi gjorde en sändning för 2 veckor sedan ungefär. Jag kommer lägga ut länk om det här också. Så presentation av Kalmar kommun som IoT-plattform. Hej, ja. Och i den här så presenterar då Kalmar en hiskelig massa intressanta idéer där jag vill bara säga det att de är helt inne på att de kommer hjälpa till med finansiering i någon enkel form, det är inga stora pengar det handlar om, men väljer ni ett projekt av de här, på den här så kallade levande idélistan från Kalmar kommun, ni får gå in och titta på den här, jag ska lägga ut den också i textform. Men titta gärna på videon. Jag vill bara säga det för att då får ni med en kontext till det, till alla problemen. Så ni bör nu titta på den. Och det är, jag tror det var 35 stycken olika problemställningar som kommunen lämnar till oss i den här kursen som ni kan jobba med. Allt ifrån att mäta ett lutning på ett träd så det inte trillar i förtid till att mäta luftkvalitet och att mäta om hur långa lastbilarna är, för de ska bara vara över en viss längd. Men under en viss längd gick okej på vissa gator och så här. Så att just väldigt specifika problem som de ändå har, alltså det här har de ett behov av. Och det är precis sådana saker som ni på 5 veckor, eller ja, det beror lite på hur man räknar juluppehållet, kan bli 7 veckor också, kan lösa utan problem. Jag är helt övertygad om det. Ja, precis. Jag håller med. Och det är som du säger att naturligtvis är det ju ett jättebra tillfälle här med Kalmar kommun. Men man kan ju titta på den listan och hitta egna idéer baserat på det. Man kan ta Kalmar-problem, lösa dem i Växjö. För träden lutar ju här också till exempel. Ja. Så det är liksom, se det som en inspiration. Och tycker ni att något verkar kul så gå vidare med det. Och där är jag säker på att du kan hjälpa dem, Fredrik. Absolut. Men börja fundera på det. Och sen är det ju egentligen, det ligger väldigt mycket på ert ansvar. Ni måste hitta ett projekt själva. Vi kommer, så själva idén, och sen hur vi bygger upp projektet. Morgan, du kommer prata om projektledning, hur projektet, om man säger så, leds. Och sen så kommer jag tillsammans med Daniel och Tobias, 2 kollegor, prata om kravspecifikation, testning, också kodkvalitet faktiskt, hur ni ska liksom bygga upp koden i projektet och så då. Men idén, den måste komma från er. Och också gruppindelningen. Och vi har valt nu att göra att ni sätter er egna grupper i den här delen. Så vi kommer inte lägga er i gruppindelningen. Utan vi är nöjda. Ja, ni måste ha jobbat i en grupp när vi har redovisningarna. Jag kommer inte ihåg datumet. I början av januari. Där. Nej, för det är ju så att huvuddelen och det viktiga i detta, denna kursen, är ju projektet och arbetet i projektet. Så om man tittar tillbaka på den förra kursen i programmering, där var det ju en början på detta, men här blir det ännu mycket mer viktiga. Så därför så är det inte längre möjligt att vara ensam i en grupp. Och det gör ju att det finns ett ansvar på er. Så skulle det vara så att ni väljer en grupp själva och den inte fungerar, då måste ni försöka hitta en annan grupp eller hitta någon annan att jobba med. Och där
som du sa Fredrik, så är det ju så att vi ser gärna att ni löser detta själva, men skulle det vara så att det blir absolut akut panik och liknande och det går inte, så är det ju bara att kontakta någon av oss så hjälper vi er såklart. Ja, men vi vill inte, vi ser väl att vi inte ska behöva dela in er i grupper, utan återigen då att se till att vara aktiva. Är det så att ni står utanför en grupp? Ja, men ut med det. Jag skulle vilja göra någonting med luftkvalitetsmätningar. Är det någon annan som också vill jobba med det problemet? Ja, ut med den frågan så kanske någon nappar och då har ni en grupp. Så att det jag tänker, löser vi av detta organiskt och att ni jobbar i, liksom, i de här idéerna, då tror jag vi har en väldigt bra förutsättning för att vi ska få fantastiskt bra projekt. Och det är egentligen det jag ser framför mig, att jag vill att det ska bli så bra som det bara någonsin går här nu. Det här är ju en liten stolthet, Linnéuniversitetet här nu, att om vi kan leverera roliga, intressanta projekt här nu ut till kommunerna, rackans alltså, vilken bra grej och vilken bra PR vi får i sådana fall då. Och vilken bra jobb ni kan få i framtiden. Så. Precis. Ja. Och det är viktigt nu, det står ju skrivet här, men vi betonade också att i den förra kursen så var det ju så att då var man tvungen att jobba inom programgränserna. Men här säger vi, jobba med vem ni vill. Man kan vara civilingenjör i Växjö, högskoleingenjör i Kalmar, jobba ihop på ett projekt. Inga konstigheter. Så det är helt upp till er att välja grupperna som ni vill. Men då inom de här gränserna, 2-3 personer. Så det är liksom, ja, som du sa Fredrik, ut med en idé, se vilka som är intresserade, kör på den. Exakt. Och är det flera grupper som är intresserade av en idé så kan man ju naturligtvis hålla kontakten och diskutera vad man gör så att man då inte gör exakt samma sak, för det kan ju alltid bli lite tråkigt. Men det är som sagt, vi vill 2-3 per projekt, men man får ju naturligtvis kommunicera utanför de gränserna också. Ja, och ni får göra, alltså, visst, alla, det är ju tråkigt om alla väljer att mäta livbojar, alltså om de kastas i. Och vi har 30 stycken lösningar på det. Men det kan ju jag och Morgan tycka är tråkigt, men har vi nu gett er friheten att välja projekt så innebär ju det också att vi får stå vid det. Och så vi kommer inte styra det, men då får man ju hoppas att det blir 30 stycken fantastiskt olika och diversifierade där man kan se att ja, men här har vi faktiskt 10 stycken som fungerar alldeles utmärkt, 20 som nja, inte var så bra. Ja, vad vet jag. Men det här är en, jag vill bara säga att jag tycker det här är en fantastiskt rolig kurs just på grund av detta. Och det är här jag tror att vi kommer ha den stora behållningen både från min och Morgans och liksom övriga kursledningens sida och också er sida. Att ni kommer jobba, och det här kommer ni jobba mot kommunen. Så att väljer ni ett projekt ifrån kommunen, då tar ni en kontaktperson i kommunen. Jag kommer förmedla detta. Och då kommer ni också jobba mot en kund i det här fallet. Då, sådär. Och det kommer komma in projekt ifrån, jag tror det i alla fall, jag ska inte lova för mycket. Men jag har ett samtal med Växnet om någon vecka här bara. Så att jag har förhoppningen om att det kommer komma in även liksom Växjö-håll här då. Mm. De vill ju också gärna vara med förstås. Ja, precis. Nej, och det är jättekul så. Men det är ju som du säger, liksom, fantasin är ju det viktiga här. Och lite, vad säger man, koppling i verkligheten, så man inte då ska göra något som tar 3 år att bygga på, vad sa vi, 5 veckor. Ja. Men liksom, hit, en rolig idé är mycket värt här, för det blir mycket roligare att jobba med det. Man kan såklart blinka lampor i olika mönster och liknande, men det blir kanske inte jätteroligt som projekt. Nej. Jag tänker att om ni försöker tänka samhällsnytta, alltså ni har det i bakhuvudet, då är det en bra ingångsbit om man säger så. För då blir det också lite praktiska saker om man försöker göra någonting bra. Att man faktiskt kan känna att ja, men det här är någonting som gör världen lite bättre kanske. Ja, högre betyg, tidig anmälan vid projektrapport. Vi kommer prata om det här fler gånger. Jag är helt övertygad om det. Det kommer komma upp frågor och så vidare. Men om ni samlas 3 stycken studenter och om jag och Morgan, om du och jag hade varit studenter, då hade jag jäkla mig velat ha ett A, eller hur? Ja, absolut. Ja. Då hade du och jag anmält detta till kursledningen och sagt att vi vill göra det här och vi vill ha ett A. Vi vet redan från början, vi satsar på ett högre betyg. Och varför vill ni att ni ska
vid projektrapporten, och detta är några veckor framåt, men och då är det bra att ni säger det redan då, för då kan ju vi hjälpa er och säga att då behöver ni nog satsa och sträck lite mer på eran plan här och så vidare. Så vi vill gärna veta det redan innan. Det är inte skrivet i sten, men det gör det enklare både för er och för oss att liksom se vad projekten leder, om man säger så. Mm. Och här måste ni ju självklart tala igenom det i gruppen också, så att du vill ha ett A och den du jobbar med nöjer sig med ett E, för då kommer det bara bli konflikter senare. Så se till att gruppen är överens om vad man satsar på. Och tycker du inte att det verkar för dig, byt grupp. Det är som sagt, det är viktigt. I och med att det är helt öppet och fritt här, så behöver man liksom inte hålla på och bråka inom gruppen om man ska ha ett A eller ett E, utan hitta en grupp som har den ambitionsnivå du har. Ja. Mm. Jag är väl nöjd med det här. Jag tror vi pratar alldeles för länge. Ja, jag tror det också. Men det är första gången, så vi arbetar på det till nästa gång. Ja, tanken är att vi ska försöka hålla det här kort då. Så jag hade någon liten idé om 15 minuter, men det är ju kört sen. Jag vet inte hur länge. Ja, men jag tror det blir lättare nästa vecka när allting är igång och vi har sagt alla de här sakerna. Ja. Mm. Men du, då önskar jag dig en fantastisk, jag önskar er allihopa nu en fantastisk trevlig helg. Och, ja, detsamma. Ja. Detsamma. Och det ser... ja, håll er hemma. Ja, precis. Nu så ska vi se.